med Douglas Fenne och Hyling Persson. Nu är vi här i vår lilla trädgård, eller min lilla trädgård, för vi är hos mig. Vi tänkte snurra varandra. Ja, vem börjar? Jag. Jag ska alltså flyga med han. Ja, jag kan ju bara visa dem hur, okay. Hur jag brukar snurra. Så här brukar jag snurra. Hallala. Flyga med eller ska jag snurra? Ja, flyg med en gång. Ja, du måste jag ha. Oj! Du måste jag ha. Oj! Okej, kom nu den här flygen. Jag ska flyga med honom nu. Kör då. Fuck, nu såg inte. Du är snabbt nu. Nu är det snabbt. Vänta. Vi vill sätta den på ett bättre ställe. Ja. Vad bra det gick. Lugnt! Okej. Okay. Vi var här, ni ska visa hur jag flyger. Som en babianrumpa och... Så, och jag har den där. Jävlar ska den flyga som att det sprutar blod och grejer. Vet du vad du gör? Va? Stanna mig. Oj. Stanna. Fotboll! Nej. Vet du hur? Alltså hur det går? Du håller ju här. Du håller ju här och du kommer härifrån. Gör det så. Nej, då är jag bakåt på huvudet. Nej, och inte. Visar du alltså hur det går? Vad jag går så här. Kom med och du väger och då tar så. Kasta och så flyger jag med. Jaha, okej, okay, jag sätter på dig. Du går upp här så. Jag kan och visa. Och så är det så som bara... Jag kan visa, kolla här. Ta upp fart och bara... Akta! Och bara släpp inte taget och bara... Jaha, okej, okay, jag får testa. Sätt dig! Hejdå! Okej. Du går upp här. Du släpper aldrig taget. Det är helt... Fast han släpper ändå. Varför backar jag alltid? Okej. Rumpa. Oj! Alltså. Okej, men inte snurrad. Jag försökte hamna dig, men det gick inte lika bra. Va? Jag försökte hamna dig. Okej, så. Nej. Så! Nej! Kan du sitta dig? Ja, jag håller. Sitta dig, kan du sitta dig? Bara så. Är du beredd? Utan hamsa på mig i mage. Inte flyga, inte flyga. Ska inte flyga med.
var extremt. Ja, det var Kan jag om den? Ja. Okej. Aj, men jag fick en kokosnöt i ryggen. Okej. Gör om den. Ett fel. Jag håller fast i huvudet. Nisse, och den som sa det kan vara det, för nå toppen måste man hålla hårt i snoppen. Han är inte mig nu. Han ligger och knullar på marken. Jag tog den! Det vill. Va? Inte än. Kolla här. Kolla nu. Nej, akta. Akta, akta. Nu pausar så går du in i mål. Vänta. Pausa. Pausa. Vänta. Vänta, vänta! Jävlar! Kolla här! Målet är där borta. Hoppas det brygger. Va? Hoppas det brygger. Ja, jäklar om det gör det. Bra jobbat! Kolla nu, pausa. Supers. Tappar inte bollen. Men han ser. Okej, vi ska skjuta lite. Jag kan få med att stå bak i bollen.